Det är då du kommer och trycker en höfttackling så att han åker in i sargen. Bra Gurra! Bra kämpat! Härligt! Bra! Snyggt! Och så kom fram, kom ut. Där ja. Ah, det är synd. Försök att anpassa. Det är ju långt bort så ut. För att inte fastna. Nu var det jättestora luckor på sidorna. Eftersom du stod för nära. För nära mål. Okej, okay, testa igen, testa igen. Bra Gurra! Var lite oförskämd nu. Fram, fram. Och så kolla målet, kolla målet. Är det mitten? Där ja. Härligt, den tog du. Mycket bra! Det är svårt, men försök att lära dig hitta vart målet är. Så du vet var du ska ställa dig. Var helt red på vänster. Jag säger till nästa gång så du får känna efter. Kolla vart det är, okej? Okay? Bra jobbat! Härligt! Bra! Ja, enkel! Bra Gurra! Härligt! Bra! Du vet, du kan rädda med axlar och armar, allting. Kommer den högt? Upp med axeln bara. Samtidigt, om den kommer mot magen, fånga den och ner. Försök att få den att stanna framför dig. Det är många som vill gå in med plocken framför magen. Kan man göra, men då ska man ha händerna här framme. Men har man riktigt bra kontroll så är det den där. Bra, kör. Fortsätt. Kolla målet. Ha koll på målet. Där, chaffla. Bra! Precis i gubbhörnet. Synd. Det där är viktigt att fortsätta. När du går ner, fortsätta händerna framme. Precis som ni har övat på. Okej? Okay? Lita på att handskarna täcker så mycket bara om att hålla där. Fram med dem och så går du ner. Bara de siktar mot pucken. Så har du jättestor chans att ta den. Bra Gurra! Bra koll! Nej, synd! Synd! Bra Gurra! Vad hård pass! Synd! Bra! Mycket bra! Du är rädda! Ha koll på målet! Shuffla! Kolla målet igen! Kolla målet! Kolla målet! Första räddningen tog du. Det var jättebra. Såg du något?
med i dina rumpa. Den var gul, eller hur? Ja, man vill bara smiska till den. Ja, jag får framför dig. Nästan är det på Mats då? Nu ska jag läsa lite Mats. Men visst är det jobbigt att titta på. Vi brukar köra med lite styrningar och sådär. Då flyttar du dig. Och jag och Henning har pratat ihop på. Jag går dit. Henning vet om att jag går dit. Ja, då kommer vi öppet där. Bra. Jag ska nog byta. Du brukar köra en kvart 20 minuter eller något. Ta en lång gång till. Bra. Ja, bra Gurra! Ja, det är bra. Det är räddning. Härligt. En till. Bra pass! Härligt! Bra jobbat! Det är glödhet, Gurra. Kom igen! Ja, det fick vi med. Va? Vilken elak tränare. Styrning, tunnel. Bra kämpat. Klarar du en till? Orkar du en till? Ja, kör vi. Fram. Där ja, framme. Mer i sittet. Där ja. Härligt Gurra! Snyggt. Sista! Fan, du borde ju vara utespelare. Vilken styrning, du hade den i plocken och så touchade han till den så den hoppade över. Taskigt. Är det match eller vad som är? Ja, det brukar bli sådär match. Ska jag bara skjuta lite på det? Hålla målet! Hålla andra sidan! Där ja! Nära! Härligt! Synd! Kolla målet båda sidorna. Där ja. Härligt. Härligt, bra Gurra. Snyggt. Bra. Ah!
Härligt! Snyggt! Oh, du räddade! Kolla hur långt ut det står nu. Det är bra, eller hur? Oh, bra räddat! Härligt! Största barnet. Största barnet. Bra jobbat! Vi har en hel plan nu. Kan vi inte köra hel plan som allt? Nej, jag är 20 minuter kvar. Det är lite kvart över. Där ska vi spela en ganska tajt 2-2. Du ska försöka komma in hårt på mål och vinna kampen framför mål. Vad ska du tänka på då, Leon, om du vill svara? Då ska vi tänka på att hålla blicken i strå och kubba mot kust. Ja, framförallt ta bort framför mål. Jag och Kalle, du och jag.
Kom igen, Gustav! Slår ihjäl dig om du... Slår ihjäl dig om du släpper in ett mål och slår ihjäl dig. Det kommer jag inte göra så fort. Om du inte släpper in ett mål, det är ju Max, jag räddar alla på fönster. Kom du till oss. Jo, Ville! Thank you.
kanterna, in i mitten. Se till att få kanterna. Thank you.
Thank you.
Tja! Hur du ser det egentligen till? Ja, pratade precis om det. Telefonen kom till. Jag undrar när djur är. Är det här lagets grej? Det här är eget. Ja. Nu vänta, det är vit. Tänk på när du kommer ut. Det är lite så här snö. Klipp på den. Så att ni får in lite is i benskydden. Inte gång. Vad händer om vi har snö och bra lite? Vad kan vi göra? Tänk på det. Det är inte snö. Som han har blivit vit på. Kolla på honom.
Han har ju en lång skena. Jag har 20 spärgriller idag. Som jag har slipat. Som han har slipat. Tänk, när du gjorde nu, när jag sa bra skridskor, så kom här och så tryckte du ut. Försök nu med en av dig som bra skridskor. Det är lite för det. Han åker ut nu. Det är en tid på kvartet där. E-push, butterfly. E-push, butterfly. Vilket ben ska jag läsa på din ryggen? Mitt högra. Ben. Jag ska ha dit det. Fram. Varför då? Jag ska nu mot Henning. Så jag är så. Det är min kropp på vägen. Det är jätteviktigt. Ska du bryta upp? Vrid, titta, tryck nära. Okej. Inte när du har med huvudet. Sätt benen nära. Du kommer att slå på handskarna. Ha en hund där. Ha en hund där. Ha en hund där. Okej. Du tror att du ska inte putta max. Alla tittar nu. Jag har tryckt upp direkt. Han blickar inte. Ännu större skär. Lite bråttom. Även fast man tycker att man kan det, så vill jag ha större skär. Ja, koncentration och balans. Härligt! Bra, Julian! Fram med handskarna, fram med handskarna. Där ja. Snyggt! Bra att du tänker till. Låtsas att det ligger en buxig här. Det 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 här
när jag kör hundsnören. Hundkoppen. Kom ihåg att ju närmare stocken och slösen man får fram mot hucken, ju längre ner kommer du ringa. Ta det här bak. Och gärna om ni gör den här så kommer upp. Laddar. Och är plocken ner. Jättelångt bak. Eller? Det här är en hand. Ladda. Kom upp. Bra fart! Härligt, Kalle! Bra, Oliver! Bra! Zigzag bakåt. Den är det. Du vet det. Du behöver zigzag åt bakåt. Så upp och så zigzag ditåt. Du zigzag bra, bra vridning. Härligt. Snyggt. Bra plock. Härligt. Fan, det ser ut som ni har gjort det här förr, grabbar. Ja, verkligen. Var det samma killar sist du var här också? Kan ha varit det faktiskt. Härligt, Julian. Och lik brorsan, eller hur? Målsugorna. Oh.
Fan, de är duktiga då, tycker jag. Skötsamma. Flytta buren hitåt lite. Jag kan inga spelare. Vad sa du, kompis? För ja, det. Här då. Likadant, stopp på stoppen. Kommer ut på skott. Och kommer gå i ribban där. Jag får ju axeln som en fatt. Bra spelsinne har han. Fick du den roligaste nu eller? Jag vet inte, jag ska skjuta låga. Ja, just det. Kommer du ihåg Julian? Hela tiden skridskorna hitåt. Ta, ja. Och så tar du en puck
Och så ska du åka runt målet. Hela, ja, nu ska du ha skridskorna hitåt. Hänger du med? Så du går ut. Och så runt. Och sen passa. Hela tiden bröstet mot spelet. Bra. Härligt. Ställer upp. Kommer du? Härligt. Bra Julian. Snyggt. Det gör vi om. Nästa puck. Härligt. Bra. Ta position. Det är bra. Det går bra. Härligt! Ja. Det gör inget. Det är någonting att lära sig det där med. Det är inte så lätt. Bra! Så ta position. Bra Julian! Bra att du räddar med axeln. Jättebra! Det är många som glömmer det, att hela din kropp är någonting du kan stöta bort pucken med. Även axlarna. Snyggt jobbat! Bra Julian! Härligt! Ta position. Ah, synd. Ja, precis ovanför. Du, känslan kommer snart. Det var ett tag sedan du stod i mål. Snart lär du dig vad plocken är. Ja, det är bara att ta en puck. Härligt! Och så fram. Bra! Samma sak igen med kroppen. Härligt! Bra! Snygg balans! Bra! Enkel! Bra! Bra Julian! Härligt! Bra! Snyggt! Bra! Jag lägger upp lite nya puckar till dig. Bra! Kör! Bra, snyggt! Härligt! Synd! Du gick ner men du liksom träck med benet så du flyttade över. Vad sa du? Ja.
Lämna inte mig sen efter träningen. Bra jobbat, Julian! Bra! Bra! Nu får du känslan mer och mer, märker du det? Härligt! Bra! Snyggt! Jättebra! Och sen blicken, du följer blicken. Jättebra! Är det jobbigt att hålla längst upp på klubban? Känns det för långt? För du håller ju inte hela vägen upp. Det kanske blir lättare om du håller den här för att kunna vrida upp handen och skjuta. Om du håller längst upp. Testa! Är det byte? Ja, du får säkert testa sen. Tjena! Kommer du ihåg den här? Lägger upp tre puckar. Så börjar vi stolpen. Gå ut. Hela tiden blicken mot spelet. Du måste ju ha koll om det kommer någon elak anfallare, eller hur? Så du går ut. Ta med dig pucken. Runt. Passar. Hänger du med? Sen tar du position och så kommer skott. Är med? Härligt! Bra pass! Position! Bra! William, när den kommer mot magen, försök inte ta den med plocken, utan försök att fånga den, så då har du den, eller hur? Bra. Bra! Härligt! Oh, snyggt! Bra! Bra, mycket bra skridskoåkning och bra pass. Kommer skott. Härligt. Försök att ta de som är lite längre ut också, inte bara de som är närmast. William. Härligt. Bra, snyggt. Oj, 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 vilken pass. Härligt. Sitter det bra? Ja, den lossnar. Lägg den på magen då, eller? Det kommer snö. Det är snö. Så. Ja.
Härlig pass! Oj, snyggt! Bra! Bra klubbteknik! Härligt! Snyggt! Visst är det skönt när den sitter, eller? Aj, snyggt! Fortsätt nugga! Härligt! Åh, fina passningar! Härligt! Bra! Bra! Har du lossnat igen? Så då, testa igen. Har jag gjort något mål ännu? Jag har inte gjort något mål, va? Det kommer nu. Bra! Härligt! Bra flyttbacka! Härligt! Snyggt! En till. Bra, William! Hitta mål! Där, ja. Snyggt! Bra, William! Bra! Snyggt! Kavborren verkar ha gett upp. Eller hur? Kavborren verkar ha gett upp. Du är för stark, du har för stora benmuskler.